En av Sveriges största samlingspunkter, Slussen, byggs om. Ett enormt projekt som innebär stora ingrepp i stockholmarnas vardag. Sedan 1 september 2018 ansvarar Implenia för den nya bussterminalen som ska sprängas ut i Katarinaberget. Det innebär att cirka 270 000 kubikmeter berg ska tas ut på 3 år för att ge plats åt vänthall för passagerare och körytor för bussar. Det som gör projektet unikt här är ju att vi är ju mitt inne i Stockholm och vi håller på med ett jättestort infrastrukturprojekt. Vi har trafiken och tunnelbanan att ta hänsyn till, så att den stora utmaningen är ju att samordna alltihopa. Både i vår egen arbetsplats och göra med andra entreprenader som är i närheten. Bergarbetena de sköter vi helt själva och markarbetena helt själva. Och det vi har då som maskinleverantör då är ju Epiroc. Och med dem så jobbar vi med då ett fullserviceavtal. Vi har även lite möten om utveckling, vad vi skulle vilja ändra på maskiner och det. Och vi handlar även borrstål och borrkronor av dem. Ja, vi har ju valt den här typen av maskin som ni ser här bakgrunden med 40-38 som borrmaskiner, vilket vi tycker är en överlägsen borrmaskin. Vi måste ta i beaktning storleken på tunnel och då passar den här maskinen in jättebra i den här bilden. Implenia använder ju de maskinerna från Epiroc som är de mest avancerade som vi kan leverera. Och det tycker jag är unikt och roligt också, att de vill ha de fränaste grejerna liksom. Det som de har här nu då, det är ju en Boomer XE3 med C40 kallar vi den för. Det är ju de värsta borrmaskinerna. Det gäller ju att hålla nere produktionstiden så vi säkerställer att vi har bra utbildad personal på plats. Att vi har en hel organisation bakom som backar upp om det skulle bli något problem med maskinerna då. Det är kniven mot strupen hela tiden. Vi måste ju få iväg salverna när de är planerade. Vi har ju vibrationskrav. Delvis fraktar ut berg här på nätterna så att allting måste ju klaffa. Så det gäller att man har tillförlitliga maskiner och det tycker vi har det. Och så med samarbete med Epiroc och deras tekniker så då funkar det jättebra. Vi har här på plats ett sånt ihop fantastiskt gäng. Med väldigt mycket engagerade yrkesarbetare och tjänstemän. Och även våra underentreprenörer kliver in i den rollen också. Så att, det känns som att vi har en väldigt bra organisation för att klara av det här.